Välkomna till den här Studio 12-intervjun. Idag har vi med oss Anders Sundström, tidigare socialdemokratisk minister, tidigare vd för Folksam, men sedan en tid tillbaka en av Sveriges mäktigaste genom sina ordförandeposter i KF, Swedbank och snart nog Folksam Liv. Välkommen Anders. Tack ska du ha. Jättekul att ha dig här. Du väntar snart ta klubban här i Folksam Liv. Du blir på så sätt väldigt mäktig. Hur känns det att ha fått så mycket makt? Ja, alltså det är ju ansvarsfullt och spännande. För det är klart att, att man får inflytande och makt, det gör ju också att man triggas. Man känner att ja, men här har jag fått ett enormt förtroende. Och då förutsätts också att jag ska åstadkomma saker. Så för mig är makt både lite skrämmande, lite spännande och ansvarsfullt. Det innehåller allt möjligt. Men i grunden så är ju det ett förtroende man får av någon eller några människor som tycker att man ska göra någonting. Och då är man då från Norrbotten med det här liksom karga lutherska ursprunget, så blir det ju väldigt mycket krav på sig. Men samtidigt gillar man ju det. Det finns de som säger att det kan finnas intressekonflikter i dina olika roller. Vi ska komma tillbaka till det, men kan det också vara så att du försöker bygga en sfär här? Nej, inte på det sättet. Det finns ju alltid intressekonflikter. Det finns det på många sammanhang, men vi kommer tillbaka till det. Då. Men jag ser inte de här tre företagen som en sfär. Swedbank och Folksam har industriella samarbeten som vi startade under. Ja, egentligen under 2007 och som har utvecklats på ett väldigt bra sätt. Medan KF har en väldigt speciell situation, lever inom ett helt annat område. Så det är ingen svär inte. Men, och det misstänkte jag nästan att du skulle säga. Men kan det inte finnas behov av en röd svär i Sverige? Nej, det tycker inte jag. Däremot så tror jag väl att det som kan finnas behov av det är att i Sverige så skulle vi ha fler av duktiga, framgångsrika företag som är kundägda. Kundägandet är ju stort i världen, men faktiskt rätt svagt i Sverige. Och det är lite konstigt att det är det just i Sverige. Men går du ut i kontinentaleuropa, går du till USA, går du till Japan, så hittar du väldigt mycket kundägda bolag. Så att jag känner väl en särskild tillfredsställelse att jobba för företag som har kundägandet både i sina Folksam rötter. Och Folksam och KF har det, och jag har ju förflutet i en sparbank också, en sparbanksrörelse. Och sparbanken är ju kundägda, och någonstans har ju Swedbank sina rötter i det kundägda. Tror du att man kanske i Sverige kan vara skrämd av att Coop har vacklat så mycket de senaste åren, att det är lite skrämmande exempel på vad kundägdhet leder till? Ja, det tror jag. Alltså, det har jag använt som ett exempel mot kundägandet. Å andra sidan så ser vi ju hur Sparbanken och Folksam nu har en väldigt bra utveckling. Två koncerner, Folksam som koncern och Sparbankerna, som utvecklas väldigt bra. Sparbanken har en enormt stark marknadsposition där de finns. Så att, och tittar man ut i världen så ser man ju framförallt i den finansiella sektorn att kundägande är rätt framgångsrik. Och det finns ju även inom detaljhandeln utanför Sverige väldigt många bra kooperativa företag. Så du tror att det kommer framöver helt enkelt? Jag tror att det kommer mer utav det faktiskt. Alltså jag ser framför mig en utveckling där mångfald kommer att föda mer av detta. Och vi ser ju det i den framväxande nya företagen runt offentlig sektor, så är ju olika typer av kooperativ inte så ovanliga. Vi ser det i andra länder med den här formen av, vad ska jag kalla det, intressemodeller som växer fram i ägarformer. Så att Sverige är lite för mycket USA och England och för lite kontinentaleuropa och Asien i det sammanhanget. Och du står nu då för det här mycket kundägda. Så om vi går in på det här lite med intressekonflikterna, för du har ju blivit något av en expert då på den typen av, komma från det kundägda hållet, precis som du säger. Folksam, Swedbank, ni har alla samma typer av rötter. Men de intressekonflikter som finns, hur ser du på dem? De finns ju definitivt i ett kundägt bolag. Folksam är ett väldigt bra exempel på intressekonflikter. Man kan säga att varje kollektiv ska ju bära sin risk. Och det är olika typer av risker i ett kundägt företag som Folksam. Det är de som har sparande, det är de som har riskförsäkringar på bil och hus och annat. Va? Så att
hela tanken med kundägandet är att du delar risken tillsammans med andra som jobbar med samma sak. Så att jag skulle vilja säga att för mig är det här ingenting främmande. Och jag tror att många som har många uppdrag i svensk näringsliv lever i den situationen. Men för mig har det varit väldigt naturligt eftersom kommande från kundägt. Men du, det finns ju ändå skillnader mellan de här bolagen. Mm. Swedbank tror på bonusar, Folksam tror inte på bonusar. Fri flytträtt för pensioner. Mm. Där har de helt olika åsikt. Mm. När det kommer till sådana saker, vad tänker du om frågan? Eller känner du att det får vd i respektive bolag sköta? Eller? Mycket av de frågorna är ju inte styrelsefrågor. En del av dem är till exempel bonusfrågan. Den bonusfrågan är för mig inte en man kan säga rörliga ersättningar finns ju på väldigt många ställen på arbetsmarknaden. Och rörliga ersättningar finns både i Folksam och Swedbank. Så att den frågan är inte kontroversiell för mig, utan den är snarare en del av ett ersättningssystem. Utan det är frågan när de rörliga ersättningarna får en sån omfattning att man är rädd att de kan styra fel, det är då det blir farligt. Och där tycker jag varken Folksam eller Swedbank sticker ut. Men så det måste ändå finnas frågor som hamnar då på Folksams eller Swedbanks bord där du helt enkelt är jävig och måste skjuta ut dig. Ja. Hur ser du på det? Är det inte bättre att ha någon då som faktiskt inte är jävig i så många frågor? Ja, så kan man också resonera. Men jag har ju haft den situationen har vi levt med. När jag var vd i Folksam så var vi ju också största ägare i Swedbank och jag satt i Swedbanks styrelse. Så att där gjorde vi en särskild konstruktion när det gäller aktieinnehavet i Swedbank där jag liksom frånkopplades från det i Folksam. Jag tror att det är väldigt svårt att hitta företag i Sverige. Om du har styrelse, ofta sitter ju många människor på flera olika styrelseposter i de svenska företagen. Så att jävsituationer uppstår alltid. Det är bara det att man måste ha en ordning för hur man hanterar det. Kan du nästan känna dig lite orättvist behandlad i den här frågan? För det har varit mycket prat om att Sundström han har för mycket att göra nu, intressekonflikter. Och precis som du säger så är det inte ovanligt att man sitter på väldigt många stolar ibland. Nej, det har ju blivit mer fokus på mig. Jag vet inte riktigt varför. För att det är klart att om du tittar runt de här riktiga sfärerna, som är sfärer, där är ju det här vardag. Men där diskuteras det inte i samma omfattning. Så jag vet inte varför frågan har blivit större för mig. Det vet jag inte. Om vi pratar lite om Swedbank som sådant. Hur allvarligt är det att vissa av Roburs fonder inte ens har försökt att slå index? Jag menar nog att de har försökt att göra det. I vart fall är det uppdrag de har utav de som sparar i de här fonderna. Så det var en felformulering? Ja, om du frågar mig så tycker jag att uppdraget har varit att liksom åstadkomma en meravkastning. Sen hur man gör det, det har ju visats över tid, men det finns ju mycket forskning på det, att det var mer eller mindre framgångsrikt, men uppdraget har varit det. Det är min uppfattning. Vi var inne lite på bonusar, men utdelningen till exempel i Swedbank, en annan typ av ersättning fast till aktieägarna, den har ju blivit kritiserad för att den kanske var för hög, att man borde spara i ladorna. Mm. Hur ser du på den kritiken? Nej, det tycker jag inte. Man ska komma ihåg först och främst att aktieägarna gjorde ju väldigt stora insatser under 2008-2009 när bolaget hade problem. Man kan säga att staten ställde upp med likviditet. Och för att staten skulle ställa upp med likviditet så krävde de två saker. Ni måste in med mer eget kapital och så vill vi ha riktigt bra betalt för att ställa upp. Och staten fick riktigt bra betalt. De fick mer än 5 miljarder i avgifter. Och aktieägarna ställde upp med de här storleksordningen 25 miljarderna. Och sen byggde man upp ett stort eget kapital, eller vi byggde upp ett stort eget kapital i Swedbank. Så att vi känner ju att vi lever upp både till de nuvarande reglerna och de vi förväntar oss blir de framtida reglerna för eget kapital. Och då är det väl rätt rimligt att det man tjänar därutöver sänder man tillbaka till de här som verkligen ställde upp och tog risken. För man ska komma ihåg, det har ju ofta beskrivits som att det var skattebetalarna som tog risken 2008-2009. Det var det inte, det var aktieägarna som tog risken. Och det var de som satte in pengar.
och staten fick en väldigt god säkerhet i det man lånade ut pengar för. Och nu är man över de svåraste tiderna och nu får även du en rätt hög ersättning. Hur ser du på den? I de bolag där jag är verksam, där har vi formulerat en formulering när det gäller löner och ersättningar som säger att vi ska ha marknadsmässiga löner och ersättningar, men vi ska inte vara marknadsledande. Och det är en princip som tillämpas från topp till ute i den breda lagren i de här organisationerna. Och när valberedningen la sitt förslag när det gäller styrelsearvoden, inklusive mitt arvode, så tittade de på hur det såg ut i de fyra stora bankerna. Så jämförde man då med ersättningen och så hade man det här som grund. Och då hamnade mitt arvode och de andra styrelseledamöterna långt under median eller medelarvodet för de fyra stora. Så att vi lever upp till den formuleringen. Sen var det så att i Swedbank-fallet så hade ordförandearvodet tidigare bestått av dels ett arvod och dels ett lön som vi avskaffade i samband med att Karl-Erik Ståhlberg slutade. Men vi gjorde ingen justering av arvodet i samband med det. Så att Swedbank hade ett arvode som var långt lägre än de andra tre storbankerna. Och det tycker jag aldrig har faktiskt återspeglats i media. Men man kanske har andra förväntningar på ett bolag som Swedbank. Med den koppling som man nu har till Folksam och det här kundägda och Folkets bank. Och så. Ja, det har man säkert. Och man kanske har andra förväntningar på mig. Ja. Så känner jag det egentligen. Utan med mina värderingar så ska inte just jag ta ut den här ersättningen. Man har nog mer förståelse. För det har inte varit så mycket skrivs i som de andra styrelseledamöterna. Utan man har nog mer förståelse för att de ska ha en marknadsmässig men inte marknadsledande. Men lite svårare att jag ska ha det. Och jag tror att det är väldigt svårt att skapa ett sånt lönesystem. Där man liksom har ett antal personer som inte ska ingå i den här lönemodellen. Det tror jag blir väldigt komplicerat. Men jag förstår verkligen reaktionerna. För jag har ju ganska god kunskap om vad en medellön är i Sverige. Och var den ligger. Ja. Det är intressant det du säger, för att jag förstår att man kan inte hålla på när han har den historiken och därför ska han ha lite annan, lite lägre lön. Samtidigt så är det ju mycket hur media speglar saker. Mm. Och då kanske det är en förtroendefråga det här för Swedbank. Ja, men det blir också väldigt svårt att säga till alla andra som jobbar i Swedbank att vi ska inte tillämpa den här principen marknadsmässig men inte marknadsledande. Därför att vi har en ordförande som heter Anders Sundström. Det är ändå 15 000 anställda i företag som måste ha någon uppfattning om hur vår ersättningsmodell ser ut. Då kommer jag mer in på min person. Min person är då, vad kan jag göra? Jo, jag kan naturligtvis dels hävda den principen och se till att vi lever efter den. Sen kan jag själv också göra det jag kan. Argumentera för minskade klyftor, argumentera för att vi ska betala högre skatt, vi som tjänar mycket, att inte själv söka smarta lösningar för att minska min skatt och sådana saker. Det är ju liksom mitt sätt att leva efter de värderingar jag har. Men jag klarar inte att samtidigt säga att de som jobbar i de bolag där jag är verksam, där ska vi ha en lönemodell som gör att vi inte är marknadsmässig. Vi pratar lite Folksam också. Du var vd där i 9 år. Du vände ett riktigt muggigt bolag till, man skulle väl kunna säga, framkant. Kan du verkligen hålla fingrarna borta framöver? Om du nu blir ordförande. Ja, om jag nu blir ordförande så ja, det kan jag. Jag vet skillnaden på vad som är att vara verkställande direktör och vad som är att vara styrelseordförande. Och jag ser fram emot en roll att jobba som styrelseordförande i bolagen. Jag har varit exekutiv i 40 år nästan, men väldigt länge i vart fall. Så att jag tror att jag gör mer nytta som styrelseordförande, funderar över de mer långa frågorna, än vara långt in i vardagen. Så att, jag ser nog personligen också fram emot en sån förändring i livet, att liksom kunna ägna lite mer. För det, ibland känner man ju, under årens lopp har man ju känns en längtan att liksom få tid för de riktigt stora frågorna. Och ibland har man inte hunnit med det.
Hur stor roll spelade Jens Henrikssons politiska färg i den rekryteringen? Jag tror inte att det spelade någon roll alls faktiskt. Utan vad som spelade roll när de gjorde den rekryteringen, det var inte jag som gjorde rekryteringen, men jag tror att det var lite grann när jag kom in också, att det är liksom viktigt att vi har dels en person som kan den här världen, som förstår sig på makroekonomin. För makroekonomin blev ju väldigt viktig för Folksams vändning. Men också förstå våra kunder. Och kunderna i Folksam är ju dels organisationerna. Det är väldigt mycket fackliga organisationer inom SACO, TCO, LO och förbunden som är kunder. Och sen är det ju hushållen. Det är ju väldigt mycket hushåll. Så att det är att förstå helheten. Och han har ju en fantastisk fin bakgrund för det här. Han har jobbat i regeringskansliet, han har jobbat på börsen, han har jobbat på IMF i Washington. Han var med om finanskrisen, jobbade med Islands problem och Baltikums problem. Så att det är bara att gratulera att Folksam har fått honom som vd. Så du lämnar med varm hand till honom och du känner att du kan ta dig an större frågor som du var inne på? I vart fall andra frågor. Andra frågor. Mm. Men som sagt, du har en historik som politiker. Du har sagt att politiker borde gå in och ta mer ansvar i näringslivet. Att du inte alls är mot att man går från politik till näringsliv. Men att det kanske är många som går till lite, att de är lite lata. Mm. Ja, lite grann kan jag tycka det. Ja. Men du själv ligger ju inte på latsidan nu utan har väldigt många uppdrag. Mm. Aktiespararna jämför dig med Lars Ramqvist. Nu är jag tillbaka på den här frågan igen. Har du för mycket att göra? Jag tycker inte det själv. Utan jag har haft väldigt många olika arbetsuppgifter. Om jag försöker liksom fundera vilka var de tuffaste arbetsuppgifterna jag haft under livet fram till idag, så skulle jag vilja säga att den absolut tuffaste situationen, det var när jag var kommunalråd hemma i Piteå och samtidigt tillhörde den socialdemokratiska partiledningen här uppe, här nere. Då hade jag enormt mycket arbete och just kommunalpolitiken är ju väldigt krävande därför du lever så nära medborgarna, du ska alltid vara tillgänglig. Sen när man hamnade i en situation som vd i ett företag, då får man en respekt på ett sätt som för mig är lite obegripligt faktiskt. Så att många gånger så är den tillvaron faktiskt enklare än den politiska tillvaron. Och det är klart att när man inte har det dagliga ansvaret för en verksamhet som jag nu är inne i, så är det också en enklare situation. Men däremot så är det så att det förutsätter ju att jag jobbar ungefär lika mycket som förut. Så att jag tror inte att jag kan jobba mindre, men det är klart att det är en helt annan roll att vara ordförande i ett bolag än att vara verkställande direktör. Du har en gång sagt att det där kommunalrådsjobbet var ditt livs roligaste jobb. Ja, så gäller det fortfarande? Det gäller faktiskt fortfarande. Det var en väldigt rolig omvandling vi gjorde av ett brukssamhälle till en modern stad. Och man levde så enormt nära de här 40 000 invånarna. Så det var 15 roliga år. Jag tänkte just komma in på det där med år. För att långsiktighet inom politik och företagande, hur ser du på det? Kan du vara mer långsiktig? Då hade du ju så stort stöd så att du visste att du kunde vara långsiktig. Mm. Men ofta kan ju politiker anklagas för att vara kortsiktiga för de har så kort mandat. Mm. Hur ser du på den? Ja, det kan jag hålla med om. Att jag tror inte att man gör speciellt mycket nytta om man bara har ett eller ett par år på en verksamhet. Då river man mest upp damm. Och det var väl kanske det jag upplevde när jag satt i regeringen på 90-talet. Att jag upplevde att vi var väldigt nyttiga och duktiga där 94, 95, 96 när krisen var som djupast och vi skulle vända Sverige. Och liksom, då gick vi med full fart. Sen när vi då kom in i ett mer administrerande situation som jag upplever man är i nu också, då krävs det ju väldigt långa perioder för att åstadkomma någonting. Så att jag tror att det är ett av problemen både i företag och i politik, att de här ledningarna sitter för kort tid och att det byts för ofta och att det kanske inte leder till mer långsiktiga strukturella förändringar. Så du kommer sitta länge på dina tre poster? Ja, det bestämmer jag inte själv. Men om jag får och om jag klarar det och om jag får vara lika pigg och kry som jag är nu, så gör jag gärna det. På tal om utmaningar som vi var inne på, vi har inte pratat så mycket om Coop. Coop har egentligen verkligen slagläge idag.
Det står för ett grönt alternativ. Vi har ju som en nästa grön våg här. Och det är en lite underdog mot de andra. Men ändå så verkar det inte flyga. I alla fall inte än. Nej men så är det. Jag menar ju att livsmedel har ju blivit ett sätt att förhålla sig till livet och förhålla sig till miljön och förhålla sig till sin omvärld. Och det är klart att ett kundägt företag som sätter kunden i centrum borde ha enormt goda förutsättningar. Och vi har 700 butiker ute i landet, så många av dem gör det väldigt bra. Så att det jag tror har saknats historiskt är att man inte har haft full fokus på just dagligvaruhandeln. KF var ju Sveriges största företag 1970, sysslade med allt möjligt. Och den där historien har varit en belastning. Man har fortsatt att vilja finnas med på en massa spelplaner, men inte koncentrerat sig på det som är så viktigt för familjen, nämligen att se till att man levererar bra mat till vettiga priser och vettiga villkor. Och jag tror att om vi kan verkligen nu koncentrera oss kring det, och jag tycker vi tar de steg som finns, vi skaffar oss den verktygslåda, brukar jag säga, som vi behöver för att bli framgångsrika. Sen har vi väldigt tuffa motståndare naturligtvis, men själva idén med kundägande i dagligvaruhandeln, det tror jag, och de värderingar som präglar Coop, de tror jag har framtiden för sig. Men nu fick ni strypa återbäringen. Hur stort nederlag är det? Vi har ju egentligen aldrig haft en återbäring, eller aldrig, men den här, det vi kallar för återbäring, det är ju lite lek med orden, för det är ju en form av lojalitetsrabatt. För en återbäring lämnar man ju på när man liksom betalar tillbaka en del av vinsten, och vi har ju inte tjänat några pengar. Så att vi hade en liknande diskussion i Folksam. Vi hade ingen återbäring när jag började i Folksam, och vi införde det först när jag slutade. Och det var ju först när vi hade tjänat tillräckligt mycket pengar och byggt en balansräkning som var stark nog som vi började med återbäring. Vi kommer att fortsätta ha lojalitetsprogram i Coop. De kommer inte att se ut kanske som de gör idag, utan vi kommer att komma ut här under våren med en annan... Det kommer inte kosta lika mycket heller? Nej, det kommer inte i korta perspektivet kosta lika mycket. Men det kommer kanske också... För kunden, vissa kunder kommer det säkert att bli bättre, för andra kommer det att bli sämre för. Men, så ett lojalitetsprogram, det behöver alla företag som ska vara framgångsrika. Så småningom hoppas vi också att vi ska kunna införa riktig återbäring. Det vill säga när man går till den här kunden och säger du äger det här bolaget, du har byggt upp så stora värden, det genererar så bra resultat så jag vill betala tillbaka en del i form av återbäring. Som är skillnaden mellan utdelning som aktieägaren får och återbäring som kunden får. Det tar några år att komma dit, men vi ska dit. På tal om ett annat framgångsrikt bolag, Scania. Du har uttalat dig om priset i Scania och sagt att sälj, det är ett bra bud. Ja, egentligen blev jag jättesur på diskussionen här i Sverige som handlade om budet. Jag är ju en sån här som älskar företag och industrier och jobb och sysselsättning. Och Scania är ett fantastiskt företag som har byggts upp som ett svenskt företag. Och sen 2000 så sålde Wallenbergarna kontrollen över bolaget. 2008 blev de huvudägare Volkswagen. Och så har vi en jättediskussion i Sverige om det ska betala 200 eller 210 eller 220 kronor om det. Medan debatten borde handla om hur säkrar vi att Volkswagen, om de nu går in tungt, ser till att verksamheten med tunga fordon utvecklas i Sverige. Och då såg jag faktiskt glädjande nog igår att man har träffat ett avtal där de fackliga organisationerna i Sverige har varit mycket klokare än aktieägarna och sagt att det viktigaste för oss är att komma fram till ett bra avtal som säkrar verksamheten i Sverige. Och jag är djupt... Men kan man lita på det? Jag tror man kan lita mer på det än på aktieägaren i det här fallet, om jag ska säga vad jag tror. Men det intressanta är att det här avtalet som, vad jag förstår, man har förhandlat fram, det är någonting man önskar hade funnits när man sålde Astra eller när vi i regeringen sålde Pharmacia eller när AGA försvann eller sånt där. Jag tror att man kan lita ganska mycket på det här faktiskt, att det här avtalet som är träffats mellan å ena sidan facken i Sverige och å andra sidan alla de andra facken inom Volkswagen-gruppen och Volkswagen är ett ganska starkt avtal. Så att
om jag på något sätt medverkade i den knuffen och gjorde Scania eller Volkswagen mer intresserad att liksom vända sig till samhället och de anställda, så då har jag faktiskt gjort en insats. Nu vet jag inte om jag hade någon inflytande i det där, men det var jätteroligt att se det som kom på plats igår. Men det har inte väckt något stort nyhets. Det är rätt märkligt. Det är inget stort nyhetsgenomslag på det idag. Utan det är fortfarande de här diskussionerna om kronorna istället för jobben och framtiden. Fast det känns ändå som att institutionerna, när de säger nej, även om det är ingen som har gått ut och erkänt det rakt ut, så känns det ändå som att de vill ta lite mer av ett samhällsansvar i att säga nej. För att de tror att jobben skulle lättare räddas, för att de vill ha ett börsbolag som Scania kvar. Mm. Det känner inte jag. Men jag känner inte alls det, utan jag känner att det är en väldigt kortsiktig kapitalism som uttalar sig om vad kan vi få ut just nu. Därför att jag är inte alls säker på att de är långsiktigt kvar som ägare heller. Utan jag tycker nog att det som facken tillsammans med Volkswagen har förhandlat fram, det är ju en väldigt intressant sak. Och jag hoppas att det speglas av svensk media lika ingående som den här diskussionen om priset. Du, ett annat mindre framgångsrikt bolag, och alla kan göra dåliga affärer, men i Northland, när Folksam gick in för snart ett år sedan, tänkte du aldrig att ditt omdöme kanske grumlades lite av din bakgrund från Norrland, att du så gärna ville hjälpa till, att du inte såg farorna, eller? Ja, det gjorde jag naturligtvis. Sen vill inte jag säga att det här blir en dålig affär för Folksam, utan jag tycker nog att Northland utvecklas åt det håll som man sa för ett år sedan. Det är alltid så när man startar något nytt att det är lite skakigt. Man kör på grusvägen ner i dikeskanterna, men man tar sig framåt. Och det som är glädjande i Northland nu är ju att det initiativ vi tog då för ett år sedan, där vi försökte få Northland att få ett mycket bättre och bättre dialog med LKAB, det har utvecklats på ett väldigt fint sätt. Så att idag så finns ju en väldigt bra dialog mellan de två företagen. Så jag känner mig inte speciellt orolig för den investeringen, att inte den ska flyga. Och det har fått precis den utveckling åt det håll som jag önskade. Sen tar det alltid lite längre tid än vad man tror i början. Och det gäller bara att vara uthållig. Ni lägger in 22 miljoner US-dollar. Mm. Och då när avtalet skrevs för drygt ett år sedan, så sa man att kupongräntan skulle vara 15%. Mm. Och det skulle ge, om jag har räknat rätt, en räntekostnad på runt 350 miljoner kronor om året. Mm. Helt ohållbart för ett bolag som Northland redan från första början. Nej, det var det inte. Utan man måste ju se till helheten i den här gruvan. Och jag tror inte att den lösning som nu diskuteras kommer att bli sämre än den där. Men vi får se. Det är liksom, det är ju ofta så att man säger, som du säger, att det går åt fanders. Men i grunden finns ju någonting väldigt bra i det här. Det finns en järnmalmskunnande i Norrbotten som är väl utvecklat. Väldigt mycket av kunskapen i gruvindustri finns i Boliden och i LKAB. Nu används LKABs kunnande att åstadkomma någonting bra i Northland, och tillsammans så tror jag att det där kommer att bli bra. Men det tar lite längre tid än vad man hade räknat med. Men folk som har ändå sagt att det ska inte sänkas ner mer pengar i det där. Nej, och det tycker jag är rimligt. Att det är liksom, Folksam medverkar till att skapa en struktur tillsammans med LKAB och två av de stora leverantörerna. Och jag följer det här för att jag är nyfiken om det naturligtvis. Men det jag ser av det som görs är att det här rör sig åt rätt håll. Det tar lite mer tid, det kostar lite mer pengar. Men det är en rörelse åt rätt håll. Vi var inne på att du ska vara länge på dina poster. Men längtar du aldrig tillbaka till politiken? Kommer vi se det där igen någon gång? Det gör jag många gånger. Jag brukar säga det att det finns. Det är klart att det är ingenting är viktigare än hur medborgarna har det i det stora sammanhanget. Hur det blir med lönen, med pensionen, med välfärden, allt det där. Så politik är ju, och värderingar är i någon mening mycket större än ett enskilt företag. Sen är jag vet inte, realist, men jag i alla fall konstaterar att allting har sin tid. Och jag ägnade 20 år av mitt liv åt det.
Och jag ångrar inte en dag utav det. Och jag önskar ibland att jag fick bli 25-30 år igen. Men jag tror inte att man ska vända tillbaks. Kan du sakna en anonymitet som du inte har nu? Eller drivs du av att ändå se dig själv på löpsedlar och så? Nej, jag är ju mycket mer anonym idag. Det mest publika jag var, det var när jag var kommunalråd. Då var jag i Piteå-tidningen varje dag i 15 års tid. Och det var ju de människor jag träffade då. Nu är jag ju betydligt mer anonym när jag rör mig här på cykel eller i tunnelbanan och sådär. Så känner jag inte alls att jag är publik på samma sätt. Utan den finansiella världen är en mycket trångare sektor. Det är mycket färre människor som är inne i just den världen. En liten ankdam. Ja, då blir du en av kungarna. Då blir de väl ledsna om vi kallar det för ankdam. Men det är ett mycket, alltså de här finansiella världen, den intresserar en grupp människor, men det är ju inte samma breda intresse som när du pratar om samhällsfrågor i stort. Jättekul att du var här, Anders. Mm. Tack så jättemycket. Tack ska du ha. Tack ska du. Tack ska du ha.